Morgan Johansson fick nog uppleva lite mer än att bara åka nyckelpiga när han besökte Gröna Lund. Han träffade nämligen ett fan. Eller ja, bedöm själva. Hej Morgan Johansson! Sverige har så är det alltså jävla mycket Sverige har aldrig varit sämre. Det <laughs> alltså, jag vet inte vad som är mest roligt i det här fallet, att Morgan trodde att han träffat en människa som faktiskt skulle uppskatta honom som justitieminister eller att han blir genuint upprörd när han inser att den här chefen driver med honom. Videon har i alla fall gått viralt i sociala medier och på Samnytt går också följande att läsa. Samnytt har varit i kontakt med killen som berättar att poliserna sa att det var dåligt att lura in justitieministern i en fälla Okej, så lille Morgan skickade alltså vad jag gissar sina säpovakter för att skälla ut killen som skämtade med honom. Ja, kan man väl kanske ändå förstå om det är någon som förtjänar lite ledigt och en rolig dag på Gröna Lund så är det väl ändå Morgan Johansson efter att ha löst alla Sveriges problem så bra. Men vad tycker du? Ska man få skämta om Morgan Johanssons misslyckanden eller inte, skriv i kommentarsfältet nedan.